Stefan Johansson, moderklubb Munksund SSK. Välkommen till SSK. Ja, tack snälla. Kul att vara här. Du är 29 år i back som har spelat SHL med AIK, HV71 Örebro. Även några landskamper på meritlistan. Känner du att du är en av de mest rutinerade i det här gänget? Nej, det vill jag inte säga. Vi har många rutinerade i laget, så att, nej, det vill jag absolut inte säga. Men är det bra det att man har många som delar på den rollen som pappa i laget? Ja, det tycker jag, absolut. Som jag sa, vi har många rutinerade i laget som har varit med länge och vet vad som krävs för att gå långt och vinna ishockeymatcher, så att det är bra att man kan fördela ut det lite grann. Och du kommer närmast från AIK och där har du sällskap från Spångberg och Kejnerö också. Hur är det att få med sig några från gamla laget i ett nytt lag? Ja, precis, det stämmer. Även Jonas Living också. Ja, just det. Har jag spelat med tidigare, så att nej, men det är klart det är kul och välbekanta ansikten, så att det är bara roligt. Annars är du som sagt Piteå-kille från början, Munksund, men du har tillbringat många år i Stockholm. Vad känner du mest? Är du norrbottning eller stockholmare? Ja, så jag trodde inte jag skulle hamna i Stockholm så här länge när jag kom till Stockholm när jag var 19 år. Så att, men jag trivs bra i Stockholm. Kul att komma hit till Södertälje, nya äventyr. Så att, ja, får se hur länge man blir kvar här nere. Och vad vill du bidra med på isen? Jag vill bidra med rutin. Jag försöker väl vara en spelande back och sätta upp mina lagkamrater i bra lägen och försöka spela enkelt och ge pucken till forward så får de sköta resten. Vi har många duktiga forward som är skickliga med pucken, så att det är bara att försöka fördela ut och ge dem pucken så mycket som möjligt. Och vad är det för förväntningar på dig själv och på laget? Nej, men det är klart vi ska ha höga förväntningar. Nu har vi inte pratat om målsättningen ännu, men vi vill ju så högt upp som möjligt och vara med och kriga där uppe från start. Så att, nej, men det är jättesvårt att säga, men absolut höga förväntningar. Och nu kommer ni möta din gamla klubb AIK både på försäsongen två gånger och ganska tidigt i serien. Hur känns det än? Ja, det blir kul. Få spänna musklerna och mäta kraften i lagen emellan, så att det är alltid roligt att möta lag man har spelat i tidigare och många kompisar på andra sidan, så att även om vi inte kommer vara kompisar på isen just då, men det absolut blir jättekul att möta dem. Tack så mycket och lycka till i vinter. Tack snälla.